förlust mot Malmö här i Nobelhallen ikväll. Hur går dina tankar kring den här matchen? Ja, det är klart att det är surt att förlora, men man känner sig väldigt stolt dock att vara BIK-spelare. Man ser hur alla offrar sig varandra när vi går kort om folk. Och, så att, ja, det, vi gör en bra insats, men ibland så studsar emot den. Tyvärr så fick vi väl inte riktigt med domarna som vi kanske behövde i tredje, det vi ju faktiskt förtjänade. Men ändå så fortsätter vi kriga och visa känslor. Och som jag sa förut, att jag älskar att vara i BIK, och det här blir vi starkt av. Vad tycker du om domaren missar några sex man på isen för Malmö sådär? Vad kan du säga om domarens insats idag? Ja, alltså det är, när det händer en gång, det är klart att man kan missa, men det händer tre gånger på ganska kort tid. Så att det är klart att man vill ifrågasätta deras, om de har lite kahunas där. Men alltså, det går snabbt ut, det är inte så lätt för dem heller, men det är klart att vi tycker att det var ganska såklart. Det blev en incident där i slutet på den första perioden, lite slagsmål och sådär. Vad kan du säga om det? Det är ju så att båda lag vill vinna, i krigar och står upp för varandra, och Lang gör ju förbaskat bra jobb och står upp för våra lagkamrater. Vad kommer ni säga nu? Nu väntar ni match redan på lördag, bara två dagars. Vad ska ni göra i Norrköping? Ja, det är ju att kriga. Försöka vinna 50-50-duellerna, då är vi svårslagna, och bibehålla våran fart som forwards har.